Okej, tjobre, jag heter Menny. Ni tittar på Telefestival-tvn. Hej, jag heter Mary och ni tittar på Telefestival-tv. Du kan ragga. Skoja inte alltså. Skoja inte. Du är en raggningskungen. Ja, ja, ja. Vad säger du? Hur gör du? Lite fram till en tjej, snacka lite med henne. Styr och sen kanske. Du då, hur gör du? Jag använder min skärm. Funkar det? 9 gånger 10. Oj, oh, så ofta. Nej, men ska vi... Hur gammal är du? 14. Säger du inte så här speciella grejer? Jo, jo, självklart. Som? Gud vad söt du är. Och sen var ganska schysst ögon. Vad är den bästa pussen då? Säg vad den bästa, hur ska den vara? Men de är inte här. Det ska vara kärleksfull. Vi tittar på Telias festival-tv. Hej, vad är ni för någonting? Link. Jag är Sakura från Cardcaptor Sakura. Vad ska ni göra här? Cosplaya. Man klär ut sig till en japansk figur och ja, är den. Hej! Jag cosplayade som Tidus, men jag kommer från Tokyo. Men jag deltog inte på cosplay-tävling. Jag är Japan. Ja. Är du bara här på besök? Ja, besök. På semester. Hur länge förbereder man sig inför en sån här sak? 2-3 veckor typ. Vad heter du? Matilda. Brukar du göra sånt där? Nej. Kanske tränar inför den här efterfesten imorgon? Ja, självklart. Gör det. Vad tror du kommer hända där? Tror du kommer träffa lite killar där kanske? Kanske. Vad är den ultimata kyssen då? Hur ska den vara liksom? Nej, men det ska väl vara typ solnedgången på någon slags strand. Nej, jag vet inte. Det ska vara sommar i alla fall. Då är det perfekt. Hur gick det med raggningsgrejen egentligen? Våra raggningsgrej? Det gick sådär. Vi hittade inte mulatter direkt, men... Vad hittar ni då? Jag vet inte, lite allt möjligt. Ni hittar någonting? Ja, några nummer och sådär. Ska du ringa någon då? Nej, smsa. Till början. Jag orkar inte snacka med dem. Vad är det man skriver då i smset? Jag vet inte, vad skriver vi? Vi skriver olika... Man frågar sönder varandra. No. Vadå? Alltså, vad börjar man med? Men alltså de typ smsar såhär, hej, hur gammal är du? Vad. Sen sitter man och frågar, kolla ifall det är bra, ifall det inte är bra kör man nästa nummer, ifall det är bra stannar man. Ja, samma, vi duggar hemma, samma, han är kunde få testa bara, oj, han har sinnet, då lägger flippare, Mustafa fan är stridare. Hej, vi är Simone och Luz, ni tittar på Telefestival-tv. Ta en fet Ferrari. Lägg på Bob Marley då, alla tjejer du vill. No, you should just keep it cool. Keep a nice simple touch. No, give it eyes, then the smile. You gotta give it a smile. Hey, what's up, baby? No, gotta do it like that. Keep it smooth talking. Yeah, you know what I'm talking about. That's how we do it. Only like that. Yeah. It's good enough. Vad heter du? Firat. Hur gammal är du? 15. Hej, jag heter Rasmus Karlsson. Jag ska dansa på Pugnolotta-festivalen idag.
Jag ska imitera Michael Jackson. Nu ska jag köra, tror jag, så jag måste gå.